Tack så mycket. Okej, och välkomna. Jag heter Galia Zamaratska. Jag är samverkanslektor i matens kvalitet och egenskaper på SLU i Uppsala. Livsmedel angår oss alla, och i media uppmärksammas vi nästan dagligen om vad som är pågår inom branschen, speciellt om det gäller hälsorelaterade frågor som kostråd, viktminskning eller skadliga ämnen i mat. Det finns också ganska mycket om nya och pågående trender. Idag finns det ett antal trender kring mat och hälsa, där bland annat finns en ökande intresse för livsmedelsprodukter från så kallat kulturspannmål. Bröd, pasta, fikabulle, det är spannmål i många livsmedelsprodukter som vi äter nästan varje dag. Men inte alla som vet att spannmål som vi äter idag är inte detsamma som beskrevs i Bibeln som livets stapel, och inte ens detsamma som vår mormor åt i början av sin uppväxt. I media lyfts fram kulturspannmål ofta som hållbarare mat och även hälsosammare mat. Men hur mycket sant är den här? Vad säger forskning om detta? För att svara på frågor genomförde vi en studie där vi plockade fram befintliga vetenskapliga artiklar som handlar om just kulturspannmål, analyserade och tolkade resultatet och sammanfattade i en vetenskaplig artikel som publicerades i början av året. Innan jag berättar kort om vad vi kom fram till vill jag att vi inbillar oss vad vill konsumenterna ha. Vad är egentligen krav som konsumenter ställer på livsmedel? Och det är självklart att vi alla vill äta nyttigt. Vi vill ha mat som innehåller tillräckligt med energi och näringsämne som vi behöver för att må bra. Vi vill ha säkra livsmedel. Vi vill inte ha någon farliga eller skadliga ämne i vår mat, och vi vill inte att mat har egenskaper som påverkar vår hälsa på något annat sätt. Självklart vill vi att mat smakar gott. Och det är många som blir medvetna just nu om hållbara aspekter. Så vi vet ju att livsmedelsproduktion kan påverka miljön både negativt och positivt sätt. Och positivt sätt är till exempel landskap. Och negativt, det vi pratar mycket om växthusgaser. Och det finns även toxiska komponenter som kan läcka ut till naturen när vi använder bekämpningsmedel. Så konsumenter vill ha mat som inte har för stor negativ påverkan på miljö och klimat. Och vi vill också ha möjligheter att välja. Vi vill ha ett stort eller brett utval av livsmedel. När vi genomförde våra studier försökte vi att ha tillsyn till alla de aspekter. Men idag tänker jag prata bara om den första aspekten, nyttiga livsmedel. Och när vi säger nyttiga livsmedel, då ofta menar vi näringsinnehåll eller näringssammansättning. Alla människor behöver äta för att leva. Och det är många näringsämnen som är essentiella, livsnödvändiga för oss. Mat och dryck också innehåller flera grupper näringsämnen. Det är proteiner, kolhydrater, fett, vitaminer och mineraler, samt även bioaktiva ämnen som inte hör direkt till näringsämnen, men som vi behöver, vår kropp behöver för att må bra. Proteiner är jätteviktiga i vår kost. De är inblandade i nästan alla processer och funktioner som våra celler har.
När vi pratar om proteiner, då vet vi att spannmålsproteiner anses att vara av lägre kvalitet jämfört med animaliska proteiner. Mest på grund av deras mindre optimala aminosyror sammansättning eller profil och lägre digererbarhet. De mest kända proteiner i spannmål är kanske gluten. Vi alla vet vad gluten är. Den är bra för degens elasticitet och det bestämmer slutkvalitet av bröd. När vi jämför gluteninnehållet i äldre och moderna sorter, då ser vi att det är egentligen äldre sorten som har högre gluteninnehåll. Men tittar vi på glutensammansättning, då ser vi tittar på två proteiner, gliadin och glutenin. Och gliadin, det är ungefär samma halterna i moderna och äldre sorterna. Men glutenin för det mesta är lägre i äldre sorterna jämfört med moderna. Och glutenin är den komponent av gluten som ansvarar för degens elasticitet. Därför reologiska egenskaper i bröd från moderna sorter är lite bättre jämfört med äldre sorter. Man kan se den på den bilden, förhållande mellan gliadin och glutenin påverkar eller påverkas av genetiska faktorer. Kolhydrater. Här vill jag nämna stärkelse. Det är jätteviktigt polysaccharid i spannmål och jätteviktigt faktor som bestämmer brödkvalitet, däckkvalitet, speciellt vid uppvärmning. Annat viktigt komponent är kostfibrer. Det är de fibrer från växtriket som inte bryts ner i tunntarmen men åker ner i tjocktarmen i stort sett opåverkat. Här hittades inte stora skillnader mellan kulturspannmål och moderna sorter. Men både moderna sorter och kulturspannmål innehåller bra mängder av stärkelse och kostfibrer. Mineraler, de är jätteviktiga för vår hälsa också. Och det är ingen förvåning att när vi pratar om spannmål, då försöker vi jämföra mineraler också i äldre och moderna sorter. Tidigare studier visar olika resultat som pekar åt olika håll. Men för de mesta mineraler, det inte finns stora skillnad mellan moderna och äldre sorter. Det kanske lite högre halterna av järn och zink. Med järn det är speciellt viktigt att tänka på eftersom det är många i Sverige, speciellt yngre tjejer, som har järnbrist. Och jag vill också nämna bioaktiva ämnen. Det så kallade sekundära metaboliter i växter som inte har direkt inverkan på växternas tillväxt och utveckling. Men de har jättetydliga effekt på andra organismer. För människor det finns ingen rekommenderad dos av bioaktiva komponenter. Det finns inga tydliga symptomer. Vad händer om vi äter för lite eller för mycket? Så de inte räknas direkt som näringsämne. Men i vissa koncentrationer de är jättebra för vår hälsa. Och igen, det finns inga stora skillnader mellan moderna sorter och kulturspannmål. Men både moderna sorter och kulturspannmål innehåller bra mängder av vissa bioaktiva ämnen. Så slutsats från våra studier är att även det inte finns så jättetydliga skillnad mellan moderna sorter och kulturspannmål. Kulturspannmålprodukter ändå har jättebra chans att vara en del av
hälsosamt balanserad kost eftersom de är nyttiga. De är samma nyttiga som moderna sorter eller bättre i vissa fall. De är lika säkra som moderna sorter. De smakar gott. Och det är många konsumenter som säger att de har djupare smak. De bidrar till hållbar utveckling och de också gör att vi har större val av livsmedelsprodukter i butiken. Vi har mer att välja från. Så livsmedelsprodukter från kulturspannmål förtjänar att bli en del av framtidens kost. Tack för att ni lyssnade.